sänder. Igår var jag ute och firade Felicia som har fyllt år. Och minns ni att jag pratade om att jag inte skulle dricka? Jag drack, såklart. Men kung på natten, kung på dagen, tänker jag. För nu ska jag hålla mitt löfte och springa en mil ändå. Jag drack faktiskt inte så mycket. Några shots, någon drink, något glas vin. Inte optimalt, absolut, jag vet. Jag har ingen tid att slösa. För att nu är Göteborgsvarvet. Jag måste typ räkna på det. Okej, då ska vi se. 1, 2, 3. Jag har 3 veckor på mig att bli en långlöpare. Varför gör jag så här mot mig själv? Men som ni vet så springer jag Göteborgsvarvet tillsammans med Göteborgs Stadsmission. Och har en insamling för att peppa mig och klara av det här. Men också för att samla in pengar till deras otroliga arbete. Så jag tänker jag lägger den länken här under videon. Så att ni har den ifall ni vill skänka valfri summa. Jag hade blivit så glad om du vill vara med och stötta mig i det här loppet. Och Göteborgs Stadsmission i deras otroliga jobb som de gör. Det är faktiskt en väldigt stor ära att få springa Göteborgsvarvet för dem. Så nu är det bara att göra det. Jag har sprungit en mil några gånger i mitt liv. Så jag vet att jag har det i mig. Men det är oftast i en period där jag liksom har sprungit en hel del innan. Och det har jag verkligen inte nu. Men däremot så är det springsäsong. Alltså det är alltid nu jag liksom springerskan inom mig kommer fram. När det är vår, man behöver inte ha jacka på sig. Det är ljust på kvällarna. Jag är ju en morgonmänniska. Men jag är också en kvällstränare. Jag är en person som gillar att träna på kvällen. För att jag har alltid spelat fotboll. Då hade vi alltid fotbollsträningar typ så här 9 på kvällen. Och så hade man middag sent. Så jag har liksom en vana av att träna sent. Vilket jag tycker väldigt mycket om. För då har man liksom all mat som man ätit under dagen i kroppen. Så man har så mycket mer energi. Än när man tränar på morgonen och knappt hunnit äta frukost. Däremot är det skönt att ha det gjort när man tränar på morgonen. Men det är en annan sak. Jag presterar bäst på kvällen. Nu har jag tejpat mina fötter och ska välja springskor innan jag ska möta upp Majken. Minns ni Majken? Som hjälpte mig springa intervaller. Då sprang jag i och för sig en mil i intervaller, vilket var pissjobbigt. Men nu ska vi springa ute istället, vilket ska bli väldigt intressant. Utan hörlurar. Herregud. Det är liksom som att jag inte drack tequila igår. Och jag uppmanar verkligen inte till det här. Det här är ingenting jag tycker att du ska göra. Alltså dricka och sen träna dagen efter. Det är liksom ingen bra grej. Man ska inte hålla på så. Men här är vi. Om jag ska vara helt ärlig med er. Det var inte så dramatiskt igår. Jag var inte full. Men jag drack. Så det är inte optimalt för en mil. Nu ska jag sluta tjata om det. För att nu behöver jag knyta på mig skorna. Och ska vi möta Majken. Och sen ska vi ut och springa en mil. Utan musik. Alltså herregud. Jag är i alla fall väldigt tacksam för Majken. För Majken är en kompis som jag har lärt känna i Costa Rica. För att hon också surfar. Och hon bor nu i Stockholm. Och håller pass på gymmet, alltså fightbox som jag tränar på. Och hon är en tjej som älskar att springa en lång distans. Och jag följer henne på Instagram. Så jag har liksom sett det här och varit så här, Och så stötte vi på varandra på gymmet och jag frågade henne, hej, kan inte du ge mig några tips? Så efter det så har hon liksom varit så gullig och bara så här, vet du vad? Vi springer tillsammans. Av den anledningen kan jag också inte säga att hej, jag kan inte för att jag är bakfull. För att hon är så gullig och vill liksom hjälpa mig inför det här loppet. Hon är verkligen, alltså, världens finaste. Och jag är så tacksam för att hon vill hjälpa mig med det här. Så hörni, nu ska vi bli långdistansare. Undrar om jag kommer bli sån som alltså springer mil på mil. Vänta, nu, det kommer aldrig hända. Jag tror faktiskt inte det. Nu ska vi uppgradera mig här. Nu du, nu händer det. Så vi är och kollar på löpklockor. Så jag ska kolla på vilket tempo jag springer och hur långt jag springer. Vill du prova lite? Jag vet inte vem jag är. Alltså det här var så jobbigt. Men jag tog mig igenom och jag är stolt över mig själv. Och Majken är en stjärna som ställer upp och hjälper mig med det här. Jag är helt slut. Så att nu har jag legat och jobbat lite i den här fläcken. Oj, perfekt. Mina blommor måste jag slänga för de fäller ju. Det här kommer inte gå bort. Fan. Vad gör man något sånt här? Ni vet sån här. Fuck. Alltså den här ger mig magsår. För att alltid när den fäller så försvinner det inte. Alltså det är som, jag vet inte vad. Jag är bara rädd att slänga ut den här för att det kommer som färga av sig mina väggar typ. Ja, det här vet jag inte vad jag ska med. Jag är för trött för det här egentligen. Jag tänkte inte göra så mycket mer idag. Annat än att planera lite inför veckan. Sätta mig med de här bilarna som jag tittar på. Och förstå vilken variant jag ska gå på. Jag tänker att jag ska bli lite mer som Klara som kör på liksom en färsk bukett varje vecka. Vilket känns så jävla dyrt. Men också livskvalitet. Då ska vi se. Varför är det här det svåraste som finns? Så. Det här ser lite ut som en vagina typ.
på något sätt. Men att jag sprang 10 kilometer idag. Intervaller. Jag förstår inte var jag får allting ifrån. Alltså, mitt pannben är något helt annat. Man kan säga mycket om mig, men kritisera mitt pannben, det kan man faktiskt inte. Konceptet att vlogga är så jävla märkligt, hörni. Alltså, ni kollar liksom på mig när jag gör strunt. Och jag filmar mig själv när jag gör strunt. Nu ska jag äta 2 matlådor för att så trött är jag och behöver påfyllning. Alltså, matlådor.se är de som jag beställer matlådor från. Och här har vi en falafeltallrik och här har vi en liten kikärtsgryta som jag har ätit ur. Och det är så jävla gott. Så nu när jag har sprungit 1 mil så tänker jag att jag äter 2. För jag behöver energi. Och ska jag kolla på någonting. Jag har tränat. Solen skiner och jag har lite bråttom. Okej, det här blir reklam. Men hur magisk är inte den här kjolen? Den har jag matchande topp till. Men nu testar jag med den här lilla. Tänker att jag matchar vädret med en liten somrig outfit. Men nu måste jag sätta igång och sminka mig. Jag och Klara ska podda om 1 timme. Och jag har gjort lite frukost, grekisk yoghurt, granola och blåbär. Nu har jag poddat och mött upp med de här. Alltså den här solen. År, vind och vatten, höga hus och... Låt honom. Ja. Vad går det inte så? Vi sitter där och lapar sol och skvallrar och dricker kaffe. Och om 1 timme ska jag åka till Anis kontor för att vi ska spela in en video tillsammans. Otrolig start på veckan. Nu har vi löst era problem. Era problem är officiellt lösta. Alltså all världen, vi har löst fred på jorden. Vi är de smartaste 2 nötterna. Det säger inte de smartaste. Fan! Men det är en bra video. Faktiskt. Ja. Nu ska vi ta en thumbnail. Ja, kul med Är ni vlogg. redo? Vad händer i den här vloggen? Jättebra fråga, den har knappt börjat. Den har knappt börjat, okej. Har du Kul att vara något här. något jag kan clickbaita? Nej, jag vet inte fan. Jag är sämst på vlogga. Men jag ska bli bättre. Du har Och inte så sen- mycket drama i ditt liv just nu. Nej, jag har väldigt frid och fröjd. Ja, Men måste det vara drama? Nej. Men Problemet är, om jag ska vlogga, det slutar alltid med att jag går och köper dyra grejer. För att det blir så... Ja, det är sant. Det är bra Liten clickbait. hal. Jag köpte skor för 20 lax, skitbra clickbait. Får du bra views? Ja, om jag gör det. Men om jag säger hej, jag är fett glad, då jag får 17 visningar. Folk vill dig illa. Okej, vi ska ta en thumbnail och sen är vi klara. Hej mina älsklingar, nu är jag hemma i min soffa igen. Och hörni, jag är så trött. Jag är så trött. Den här veckan och de senaste veckorna har bara gått i ett. Och jag försöker parera ett liv med vänner och fest och massa jobb. Och allting känns kul, det är ju det som är grejen. Jag vill ju göra allting. Men jag ska vara helt ärlig med er och säga att jag är trött. Och jag behöver lyssna på min kropp och vila och gå och lägga mig i tid. Så det ska jag göra ikväll. Men apropå att lyssna på min kropp så tänkte jag prata lite om preventivmedel. Konstig segway kanske tycker ni. Men det är bara för att jag har ju varit väldigt mån om att ta hand om min kropp. Och lyssna på vad den faktiskt behöver. Och jag är ju liksom, älskar ju att röra på mig. Jag älskar att se till att få i mig bra mat med mina matlådor. Men jag har ju alltid haft en p-stav. Jag började med p-piller så fort jag skaffade pojkvän, min första pojkvän. Och var sexuellt aktiv. Och så har jag använt p-piller en kort period. Sen så gick jag över till p-stav. Vilket har funkat jättebra för mig personligen. Det där är ju super individuellt. Men jag har alltså haft p-stav i min kropp sen jag var 16. Det är ju helt sjukt hur länge det är. Om vi verkligen ska prata om det. Om jag ska vara helt ärlig. Jag får inte mens. Någonsin. Så av min p-stav så får jag inte mens. Det är ju nice om man är sexuellt aktiv. Men nu är jag liksom i en fas. Jag är singel. Och den här p-staven gör inte jättemycket jobb. Om jag ska vara helt ärlig. Och jag har varit så himla sugen på att bara se hur min kropp mår av att ta ut den här p-staven. För jag tycker det är någonting vi pratar alldeles för lite om. Alltså hur vi kvinnor är i kontakt med vår kropp. Utifrån att vi har massa olika preventivmedel. Och det finns ju andra preventivmedel än de som är stoppade med massa hormoner. Till exempel kondom. Eller Natural Cycles. Och Natural Cycles är ju ett så bra alternativ om du inte vill stoppa i dig massa hormoner. Eller ha en p-stav. Eller du vill bara lära känna din kropp. Och just Natural Cycles har jag fått rekommenderad från så många vänner
som använder Natural Cycles och är skitnöjda med det. Och jag är taggad på att börja testa och inte ha min p-stav och bara se hur min kropp mår. Och för er som då inte vet vad Natural Cycles är, så är det en app som du laddar ner. Du får hem en termometer som du tar tempen och så kommer den synka med din app där du kommer se din fertilitetsstatus varje dag. Ett superbra alternativ för dig som vill ha ett hormonfritt alternativ som preventivmedel. Och jag kan känna att det skulle vara så skönt att bara veta att kroppen är helt utan hormoner. Med tanke på att jag haft en p-stav i min kropp i så många år. Och det enda man behöver tänka på med Natural Cycles är att det första du gör på morgonen så tar du din temp. Sen är du klar. Och så slipper du alla hormoner. Så Natural Cycles är framtagen av forskare för att vi kvinnor ska lära känna våra kroppar bättre och för ett hormonfritt preventivmedelsalternativ. Och är faktiskt den enda CE-certifierade preventivmedelsappen i Europa. Så om ni har testat Natural Cycles, kan inte ni skriva vad ni tyckte om det? Och vad har ni för erfarenhet av preventivmedel? Jag har ju bara haft p-stav och är så taggad på att testa Natural Cycles och se hur min kropp reagerar. Hade ni varit intresserade av att jag följer upp och berättar lite vad som händer med min kropp och hur det känns? Och om ni också vill testa Natural Cycles tillsammans med mig så kan vi snacka ihop oss under tiden och uppdatera varandra. Så använd koden ALICE20 för 20% rabatt om ni går in på www.naturalcycles.com. Och då får ni alltså 20% rabatt på en hel årsprenumeration plus att ni får hem en gratis Bluetooth-termometer som ni behöver till. Och en liten disclaimer är att Natural Cycles skyddar alltså inte mot könssjukdomar. Värt att nämna. Alltså hörni, jag har ju inte sprungit. Jag fortsätter säga det, men jag menar verkligen att jag ska springa Göteborgsvarvet. Och jag har inte kommit igång med min löpning. Just det, jag har köpt en Garmin-klocka så jag tar det i alla fall seriöst. Och om du vill vara med och sponsra min, du sponsrar ingenting. Men du är med och stöttar Göteborgs Stadsmission och deras otroliga arbete. För att jag springer Göteborgsvarvet tillsammans med dem. Så det är liksom morot för mig att faktiskt orka klara av varvet. Och ni är med och stöttar mig till att göra det. Nu måste jag fylla i massa grejer. För att sen ska den här klockan läsa av allt jag behöver veta när jag springer. Jag trodde aldrig att jag skulle bli en nörd när det kommer till löpning. Men alltså det här är så kul. Jag vill också säga att den här var skitdyr. Så nu måste jag ju verkligen springa. Den ser jävligt cool ut. Jag hade ju en Apple Watch som jag glömde i New York. Jag ska inte ha sånt där dyrt egentligen. Gud, det är jätteintressant. Jag är 1,71. Inte för att någon av er har frågat, men kanske intressant fakta. Gud, alltså förlåt, men det är otroligt att vara materialnörd. Wow. Tror ni jag klarar av Göteborgsvarvet? Och det är så snart. Jag kan liksom inte bestämma mig om jag ska ta mig till gymmet och springa kanske 5 kilometer. Eller om jag ska ta bort mitt smink, lägga mig, vet ni vad, nu när jag säger det högt, jag kommer inte springa en enda meter idag. Jag gör så här, jag tar mig en dusch, tar bort mitt smink, tvättar mitt hår, smörjer min kropp. Gud, alltså gud vad härligt det lät nu när jag sa det. Tvättar mitt hår, smörjer in min kropp, rakar mina ben och sätter på en riktigt bra film. Alltså det är det bästa jag någonsin har sagt. Fy fan vad mysigt. Och så får den här bara vänta till imorgon. Vi kan springa alla kilometer imorgon. Apropå att lyssna på sin kropp. Jag ska nörda ner mig lite också. Jag ska förstå hur den här funkar. Ni som är långdistanslöpare, har ni en sån här klocka? Jag känner mig i alla fall jävligt cool som har den. Inte för att jag springer så långt. Man kan ju låtsas. Har man klocka på höger eller har man klocka på vänster arm? Varför sätter jag på den här innan jag ska gå och duscha? Oj, vad skön den var. Nu är klockan 08.16, det stämmer inte. Varför är den på franska? Nej, men det är mycket nu. För att det är ingenting. Varför är det på franska? Hörrni, vi hörs snart. Jag ska förstå den här, ta en dusch och så hörs vi då. Jag vet att ni gillar att kolla på vloggar. Jag reser, det är massa vackra platser och surfar. Och ibland palmer och bor i New York. Men alltså den här rutinen som jag har i Stockholm finns inget bättre. Alltså att ha tränat, jobbat, umgåtts med vänner, människor jag älskar. FaceTime med mamma, tagit en dusch, muskväll i soffan och så får somna i min egna säng. Alltså jag är så svag för mitt lilla liv. Det är det mysigaste jag vet. Och krispiga vindruvor är så gott. Nu har jag börjat kolla på någon serie som heter Obsession. Kan tyvärr inte säga om den är bra eller inte för jag har inte sett mer än 4 minuter. Men jag vill säga en sak.
Jag gjorde botox i mina käkar för några månader sedan. Typ ett år sedan första gången. För att jag spänner mina käkar så mycket. Nu var det, alltså jag kan inte minnas när jag gjorde det. Men jag märker verkligen att jag släppt för att mina käkar är så spända. Att jag har liksom molande värk. Det är som att om jag trycker på en viss punkt. Så det är som att jag har som en hjälm runt hela min skalle av spänning och typ knutar runt käken. Jag vet inte varför. Jag vet att när jag sover och har min bettskena i så biter jag, alltså jag spänner mina käkar. Och när jag tränar så biter jag ihop mina käkar ashårt. Så jag ska i alla fall gå tillbaka och få botox. Det är som grov träningsvärk typ varje dag i käken. Och jag blir alltså galen. Det är som att jag kan inte använda min hjärna för att min käke och den värken tar över all uppmärksamhet. Jag vet att det är många som gör det också för huvudvärk. Att de har typ spänningshuvudvärk av att deras käkar spänner. Jag vill också gå till botten med varför man gör det. Är det ett stresssymptom? Eller varför spänner man sina käkar så mycket? Alltså när jag var och gjorde botox så berättade han att jag har liksom onormalt starka käkmuskler för att jag spänner dem så mycket. Och så när jag gör botox så slappnar de liksom av på ett sätt, vilket är så jävla skönt. För då kan jag liksom inte överanstränga mina käkar på samma sätt. Men i alla fall när jag var där första gången så kände han, för att han skulle veta var han skulle liksom placera nålen. Så när jag liksom spände mina käkar så var det som att han bara, du har alltså utvecklat typ som en hel bicep runt tinningen. För att käken går liksom hela vägen runt. Om ni biter ihop käken så kan ni liksom känna i tinningen hur det liksom är en muskel som spänner sig där. Han bara, det här är liksom inte... Det är inte bra för din stackars käke. Så som jag... Han bara, du har utvecklat en hel bicep. Och en hel ny muskel här. Det spänner mig så mycket här. Hej då.